Vad är det för datum? Den 9 juni 2020. Jag har nu gått upp. Jag har haft värkar var tionde minut ungefär sedan. Alltså, jag har haft förvärkar nu. Det här kan vara min förlossningsvideo, jag vet inte. Men jag har haft förvärkar nu i kanske 4-5 dagar på kvällarna. Mellan klockan 18 på kvällen, det är typ 02. Och det var så igår också. Men så kände jag typ, när vi gick och la oss ganska sent, alltså vi gick och la oss vid 11:30. Och då kände jag att nej men, det här är lite mer än förvärkar. Och nu har det liksom bara fortsatt så här var tionde minut sen, ja men typ 11:30. Så en värk var tionde minut ligger jag på just nu. Jag kan andas mig igenom dem, är det liksom lugnt. Det är lite såhär déjà vu, säger man déjà vu? Déjà vu? Déjà vu? Déjà vu? Det känns, alltså det är sådär. Jag vaknade nämligen 20:03 och har inte kunnat sova sedan dess. Så jag har inte sovit många timmar. Och det var ju så med Frans också, att jag gick och la mig alldeles för sent, sov typ 2 timmar, så sattes värkarna igång. Jag håller på att klocka värkarna lite och försöker liksom sådär. Jag vill inte ropa hej än. Och idag ska jag till barnmorska en hinsvepning. Och jag är sådär, jag vill ju inte göra en hinsvepning. Jag hoppas ju på att det skulle börjas innan liksom. Men sen är frågan om jag ska ju gå dit då, om det fortsätter i denna takten och det inte händer någonting. Och då tänker jag, för jag ska dit vid 10. Och då kommer jag säkert få en hinsvepning och kommer jag säkert kolla upp när jag är i alla fall. Jag väckte faktiskt, alltså det är ju så dumt nu när vi, det är inte dumt men det är ju så jobbigt nu när vi har Frans. För det är sådär, jag kände nu i sista verken nu att den gjorde mycket ondare än de andra. Men den, det är fortfarande långt emellan. Och det är sådär, ska man ringa förbereda någon för Frans då? Det känns jättefjantigt att göra det nu, tycker jag. Så jag väckte Andreas. Jag väckte honom och sa Andreas, nu efter några timmar, var tionde minut. Han kollar på mig, vänder på sig. Vänder på sig som när de. Och då känner jag, ja. Okej, okay. Om du känner att du bör, då får han sova. Om det ska vara så med Frans förra gången så börjar du där vid denna sidan. Och sen så kommer jag verka hela dagen nu och så kommer jag kanske få ett barn imorgon typ. Min förhoppning är att jag har ett barn idag. Men jag skulle inte vara med att verkarna avstanna nu när jag har satt mig upp och inte ha någon sån här verkapp så fräs. Jag har bara klockat verkar nu i sen 3:30. Jag skulle inte tro att det stannar av nu. Bara för att jag satt mig upp och gått upp. Och så. Alltså det är inte gött att ta verkar i sängen tycker jag inte. Det är inte ogött. Vadå ogött? Alltså. Men jag känner att jag behöver göra någonting. För att jag kan inte bara ligga där. Så jag har lyssnat på podd har jag gjort nu. Kollat lite YouTube-klipp. Jag har sparat lite serier och så vidare. För jag vet att jag kanske behöver kolla på det under tiden. Det vill sätta igång. Men däremot så har jag en video jag behöver redigera. Det är också sådär. Det gjorde jag förra gången med Frans. Jag tänker att jag ska göra det kanske. Sen håller det på så här nu. Så måste jag ringa förlossningen tänker jag kanske om 3-4 timmar. Just för att då ska jag ta min spruta. Och då är frågan om de tycker jag ska ta min spruta eller inte. Och jag går på inohepsprutor, alltså blodförtunnande sprutor. För att inte få blodproppar. Jag får fråga varenda video säger sprutor. Så är det folk alltid som bara, vad är det för sprutor du tar? Det är för att jag inte ska få blodproppar, för jag fick det förra graviditeten. These bags are not Chanel, kan jag ju säga. Ja, vi får se. Antingen så är det här påbörjan. Jag kan säga att det här är påbörjan till en förlossningsvideo. Men sen om det är denna dagen och nu det sker. Det är oklart. Men jag kommer nog ha med detta. Sen som det är om 10 dagar, då får det vara så. Fy fan, tänk om du drar ut på tiden. Give me pain. Give me pain. I need pain. Smärta. Smärta. Jag kommer så ångra att jag sa det. Jag kommer så ångra det sen. Klockan. Och. Det här var längre väg emellan. Fan. Det här var nästan 14 minuter emellan. Bara. Nu har det varit 13 minuter och 36 sekunder. Kunde det inte varit elit?
13.37, hallå. Och 46 sekunder lång. Herregud, det är ju ingenting. Ja, mm. Kul, roligt. Jag fortsätter kolla på mina YouTube-klipp här då. Nu är klockan 25. Och jag har nu haft verkar var 8:e minut, var 9:e minut. Nu kommer en till. Jag sitter på min pilatesboll nu. Fast det var inte så skönt. Det var skönare förra gången. Det kom fram så här nu. Fortsätt, vad stod det? Varaktighet och frekvens i den här verkan matchar ännu inte med den aktiva fasen av födelsen. Jag rekommenderar att du frågar från då hur du ska tillväga. Fortsätt klockan när verkar. Ja, jag klockar. För nu var det 9 minuter. Och nu börjar den gå ner. Det står att den varaktighet en sekund. Det blir något fel där. Men senast timmen har jag haft 6 verkar, så det är ju en verk mer än 4 minuter. Jag sitter framför min dator helt plötsligt. Och när man alltså kollar här. Jag kan ju gå in på Google så ni slipper se något annat skit. Titta solljuset, alltså det bara skiner in här nu. Jättesmutsiga fönster på utsidan och kaos överallt. Men alltså, man karpar ju det igen va? Så, nu ska jag redigera min vecka 39 vlogg, så kommer den komma upp idag. Break your heart. Nu börjar jag få de här kallt och varmt svettningarna. Jag har allt från 6 minuter emellan till 8 minuter emellan varje verk. Det är hanterbart. Jag sitter på en boll fortfarande och hoppar. Jag håller på att redigera klart min vecka 39 uppdatering som då kommer komma upp idag. Jag vet inte om det här var liksom det värsta smärtan. Man gärna sitter och hoppar liksom. Så. Det jag ska göra nu i alla fall är att jag ska gå på toa mellan verkarna. För jag vet att det inte skönt att på toa. Men jag ringde min mamma nu i alla fall. Klockan är, vad är klockan? Klockan är 05.32. Och jag ringde henne också. Eller hon skötsade mig smsade henne. Hon ringde mig. Och så sa jag att det är nog kanske igång. Så att de är förberedda om de skulle behöva komma och hämta Frans. Eller om vi ska åka med Frans till form. Det beror på liksom hur läget ser ut. Men jag sa att vi avvaktar och ser under dagen. För det ser ut att lämna bort Frans. Sen så kommer inte behöva Frans om 5 dagar liksom. Men däremot så känner jag att det är skönt att lämna bort Frans. För att då kan Andreas fokusera och hjälpa mig under dagen också. Om det skulle vara så att det blir mer verkan. Jag ska koka ägg nu i alla fall. För jag tänker att jag måste ju ha mat i mig. Vi har ingen frukost hemma. Och ägg är bra. Jag hann knappt gå på toa innan jag fick en verk och det tog 4 minuter för den. Men den var verkligen så här. Så den var snabb. Snabb, men det gör lite ondare nu faktiskt. Men det är liksom, det är ändå så här bara mesigt. Bara för helvete, jag kommer igen nu. Jag kommer på att jag har faktiskt en tändsmaskin. Vi kan förlåt som jag öppnar upp den. Nu kommer den verka känner jag. Snyggt. Man får låna så här. Av landstinget. Typ 300 spänn eller någonting. Men jag fick typ en spritta nu. Nu ser det ut så. Men nu är jag sån här, jag skulle vilja kanske duscha av mig, raka mig för att man bryr sig så himla mycket om att man är hårig eller inte där nere när man föder barn. Nej det gör man inte för ett skit, men det är bara för att man ska få tiden att gå. Alltså, klockan är 11:45. Nej, 07:12 är jag. Jag har tagit en Alvedon precis nu, håller på att ta lite pollentabletter. Sen ska jag få ner mig lite järntabletter och en sån här vitamintablett. Jag kommer inte ta min spruta nu tänker jag. Jag väntar med det tills barnmorskan, vad hon säger. Jag ska dit vid 10 år som sagt. Verkarna börjar bli mer kraftiga. Om vi säger så. Men jag har fortfarande typ en verk. Det kan gå 6 minuter, 4 minuter,
7 minuter, 10 minuter. Nu var det 2 stycken på 9 minuter. Så då valde jag att försöka slumra till emellan så jag hann sova i 9 minuter. Och det verkar liksom sådär. Då var det typ en halv minut. De är kraftiga. Sen kanske jag har en paus på typ 2, alltså på så här typ 2 sekunder känns som. Man bara, åh skönt, det la sig precis. Och sen bara eskalerar den igen ibland. De är lite oklara. Jag måste se om jag kan visa detta. Jag menar, det var bara var sjukt innan för att magen verkligen bara hängde rakt ner nu. Ja. Om ni ser. Nu är verkligen så här, den har verkligen åkt hela vägen ner. Den bara hänger här nu. Åh jävlar vad den hänger. Och nu får jag en värk också. Kanske sista gången jag får se den här magen. Nej, alltså. Denna dagen ska vara sista gången den är fylld med någonting. Jag kommer ju se min mage förhoppningsvis sen. Annars har allting gått rätt käpprätt åt helvete. Frasse har vaknat och Andreas har vaknat och klockan är nu 08:12. God morgon! God morgon! God morgon! Kan du klappa händerna, Frans? Han har precis lärt sig att klappa händerna. Ja, vad duktig du är! Nu har jag haft verkar 2 på 10 minuter. Ganska länge. Alltså för 50 minuter har jag verkar. De är ju hanterbara som sagt, men jag är sån här, ska jag ringa förlossningen och rådfråga? Alltså de är ju så trevliga och glada på förlossningen när jag ringer. Så därför är jag sån här, ska jag ringa rådfråga eller? Ja, för jag ska till barnmorskan om en timme och 45 minuter. Och därför är jag sån här, ska jag gå dit eller ska jag inte gå dit? Eller ska jag, vet inte vad jag ska rådfråga. Vad ska jag rådfråga? Jag är ju bara sådär, om att ni skulle gå så tror jag att det kan gå ganska snabbt. I och med att nu blir liksom 2 veckor på 10 minuter. Andreas är vaken i alla fall. Äntligen. Nej, jag skiter inga förlossningar. 9:48 och jag är utanför barnmorskan nu och ska in. Jag tänkte man skulle först ringa till förlossningen men det blev inte riktigt så. Jag kände inte riktigt för det. Men jag ska inte barnmorskan, men nu den sista 45 minuterna så har jag bara haft typ 4 eller 5 verkar. De börjar glesna nu. Jag tog ett bad nämligen. Ta inget bad. Nej, det är säkert inte det. Men jag blev sån här, nej för helvete. Jag ändå satt igång liksom. Men i badet kände jag bara att jag blev så trött nu. Så jag var på väg att somna i badet. Och då satt jag i badet i 20 minuter. Men det var gött. Förra gången med Frans bodde vi i lägenhet. Och då, alltså förra året. Och då hade vi inget badkar. Så då satt jag på en pall och sköljde varmvatten över mig. Men jag använder dock badet nu när jag typ bara fick 2 verkar. Så att det gav mig kanske inte jättemycket effekt. Men det var ändå skönt. Men nu ska jag in till barnmorskan. Jag ska vara om 10 minuter. Jag ska vara in här. Och sen får vi se lite vad hon säger. Status är 2 cm öppen. En halv hinsvepning. Då min livmodertapp låg lite bakåt tydligen. Det gjorde inte så jävla ont. Men nu gjorde jag inte en hel. Så att den kanske... Jag skulle säga att det är inget man ska vara rädd för om man skulle göra det igen. Det är bara att andas sig igenom det. Men som sagt, det kanske gör en lite ondare. Men det är självklart lite ondare kan jag tänka mig om man lyckas med en hel. Men jag fick en halv. Men 2 cm öppen. Tappen är cirka 2-3 cm. Sa hon. Och den är väl 4 annars ungefär. Så den håller på att utplånas. Hade typ bara haft 2 verkan upploppet av... Ja, en var 10:e minut. Fortfarande romande ord. Ut och gå. Rekommenderar hon. Vi är ändå nära hemmet så jag tänker att det ska vi göra. Så vi ska hem nu, sen ska vi se hur vi känner, hur vi gör och vad vi tänker med Frans. Sen är det bara för mig ut och traska. Jag har lyckats sova lite. Klockan är 10:01. Och alltså jag vaknar vid 12 typ. Men jag lyckades faktiskt sova nästan en timme med uppvak på 10 minuter för verka, typ. Jag tror dock var lite längre däremellan. Nu står jag faktiskt och steker falukorv och makaroner. Andreas har hämtat mat till mig och honom.
Jag står här bara trosor och bio. Jag har verkar i 4 minuter. That's it. Hej! Nu taggar jag på att bli tvåbarnspappa. Ja! 14.33 och nu är det dags för TENS. TENS machine. Nu, det är inte så täta verkar. Det kan vara allt från 7 minuter till 13 minuter mellan varje verk. Men när de kommer så är de faktiskt ganska kraftiga. Jag tänker att de ska, jag ska ha åtminstone på ryggen 2 stycken just nu. Det där det gör mest ont, vi kan börja med 2 där. Jag sa då innan Andreas att det känns som att vi bara, nu lämnar vi Frans, mamma och pappa kommer snart och hämtar honom. Sen åker vi in, jag gör mitt. Imorgon har vi barn typ. Det var en önskan i alla fall, eller helst ikväll. Nu är den inkopplad, jag hänger här. Och jag har 2 elektroder på vardera sida av, ja, ovanför rumpan liksom så. Det tog ett tag för oss att komma på hur den funkade och det var inte ett smidig anvisning. Men nu har vi i alla fall 2 och jag väntar med att koppla fram de ljumskarna tills jag känner liksom att jag verkligen behöver det. För jag är lite sådär att jag vill inte ha massa smärtlindring nu, för jag vet att det kommer bli värre. Men det jag kan säga är att funderar ni på tensmaskin? Det hjälper lite. Och jag har den nu på en 9. Jag ska faktiskt gå ner till en 7, har jag på hela tiden. Och sen så har jag på 15 nu när jag fått en verk. Och jag tror typ jag hade den kanske på 7 förra gången och så hade jag den på 10. Jag var sådär, ja men det känns rimligt ändå. Alltså det pirrar ju liksom där bak. Och sen när jag kom in till förlossningen, de bara 10. De bara nej, alltså var jag uppe i 35 eller någonting sen när jag hade liksom så värsta verkar på detta. Så därför tänkte jag, vi kör 15 nu. 10, 9, 7 minuter emellan har det varit nu. Men som sagt, de är väldigt kraftiga verkarna. Så jag vill bara att detta ska bara... Jag vill bara att det ska gå fort nu. För att dra ut på det så här, det är liksom bara ge mig smärta direkt så jag kan få ett plåster och bara dra bort det här plåstret. För jag vill ha mitt barn nu och jag vill vara klar. Jag väntar i alla fall på att mina föräldrar ska komma hit, för han sover dock. Men jag skulle vilja packa under det sista till honom. Och sen så åker de iväg, så det är ändå skönt att lämna bort honom nu, för då behöver vi inte tänka på det. Vi är ute och går. Ja, min tensmaskin. Jag tar och luftar serben här. Jag luftar lilla serben och miniserben. Mamma, pappa. Min stödjande tröja. Serbia. Serbia. Mamma och pappa precis hämtat Frans. Jag grät en skvätt. Jag tyckte det var jobbigt. Nej, men det är, alltså, det är så här var 10:e minut fortfarande. Upp till 15 minuter ibland, så det känns som att det avtar. Men det är ju jätteont när de väl kommer. Så jag kan liksom inte... Jag vet inte hur länge jag kommer att hålla på med detta. Det är så här, jag vill inte hålla på med det för länge liksom. Men för mig känns det som att det här kan vara lite som det var med Frans. Och sen så typ kommer barnet komma typ exakt samma... tidpunkt i morgon bitti, vid 05 8, nej 05:15 05 när föddes han? 05:15 när föddes jag? 05:15 när föddes Frans? 05:15, om det är det, ja det är det, och då tror jag att han också är det, ja, nu går vi i alla fall. Som jag är doktor Phil. Är det till för kom? Hur gör min verk avtar? Du gör det för ont. När du gör så. Lugn. Ja. Vet du inte. Jag får ont i tummarna. Du kan göra så mycket mer. Fuck you. Fuck you. Du behöver få ont i tummarna. Nu ringer förlossningen. Nu ser vi på den här skiten. Förlossningen. Hejsan, Nathalie heter jag.
Hej. Hej, jag är i vecka 39 plus 2, då blir det väl. Just nu har jag 2 verkar var 10:e minut. Ganska kraft, alltså de är, ja, jag var, jag känner inte igen att de ska vara så intensiva som de är. Alltså, de gör ovanligt ont, måste jag ändå säga. För ja, vara... de gör det, ja. Och jag tänker, du är omföderska och 2 verkar på 10 minuter och de är regelbundna och väldigt smärtsamma då. Ja. Så, skulle du att verkarna ändå har, de har blivit starkare sen i morse då? Eller? Ja, gud ja. Men grejen är att det är liksom 2 på 10 minuter, sen kan det gå 7 minuter mellan någon och sen så är det 3 minuter mellan någon. Okej, så det är ändå så oregelbundet då? Ja, det skulle jag säga. Men de är extremt kraftiga, de som kommer, och de håller i sig nästan i 2 minuter. När du beskriver det så här, Nathalie, så tänker jag att jag inte tror att du är riktigt igång i aktiv förlossning. Nej. Sen säger jag ju aldrig nej till en omföderska att man får komma för en kontroll och så. För det får du jättegärna göra. Mm. Trevligt. Hon var ju mysig. Bemötande. Kan jag få föda med dig? Jag har pratat med hon sa hjälp oss. Hej. Om hon mår mangel. Men hur länge pratade jag med henne? I 5 minuter. Ja. Ingen verk än. Verkar på 10 minuter. Nu kommer den verk. Jag har 6 mellan. Slappna av. Och andas. Och släpp ner axlar. Släpp alla tyngder. Och andas. Jag kommer inte ihåg att de var så här kraftiga när de är så oregelbundna. Tack. Klockan är 6:50. 6:55. 6:55. Jag vet inte när vi rinner in till förlossningen. Det var ju mer än en timme sedan. Ja, vi sade 6:30 kanske. Och jag tycker att verkarna är lite... Nu tycker jag att de har blivit tätare sista dock. De är väldigt ojämna än så länge. Ojämna. Upp och ner. Hobblande. De är inte så regelbundna. Det är de inte, nej. De är ganska ojämna. Jag sitter här just nu med vetekudde. Jag vill ha den typ under buken och det kan jag ju ta, för där är det magen som hänger. Typiskt. Eller ja, mellan låren och buken, men det går inte. Men sagt, det är extremt. Jag sitter på också på en handduk ifall om att vattnet skulle gå typ. Det var coolt. Det var häftigt. Men det är sådär, det trycker något extremt och jag tycker att jag får andas extremt. Håll i dig. Nu kommer jobbiga grupp här. Det gör väldigt ont när de kommer. Även om de är oregelbundna och inte så jättetäta hela tiden. Jag har i alla fall verk var 10:e minut minst liksom. Men ibland så har jag 2 och ibland så har jag bara 1. Jag hoppas att jag kanske öppnar åtminstone 1 centimeter till. Då vet jag i alla fall att någonting händer. Gör jag inte det så då blir jag riktigt förbannad och ledsen. Ja, du får inte följa mig in. Nu var öppen 3 och tappen är typ 1,5 centimeter. Så någonting har ändå hänt. Så det är ju skönt. Men jag fick faktiskt en sovdos och lite andra morfingrejer. Sen fick jag en spruta i benet, en brikanyl, och det gör tydligen att livmodern slappnar av. Vilket gör att det stannar upp faktiskt. Men det är för att hon tycker att jag behöver sova. Och så sa hon det att skulle det vara så att det väl sätter igång om några timmar eller vad så, då kommer inte den här brikanylen och den faktiskt hjälpa. Så att jag hoppas att jag slappnar av nu och bara kan få sova lite innan det faktiskt drar igång på riktigt. Ja. För då känner jag att då vill jag bara vara i ett... Ja. Coolt om vattnet går hemma. Ja, jättekult och du får föda mig och ditt barn i en bil. Jag har faktiskt kompisar som är ute. Typ därifrån vi bor, eller lite längre ifrån, men ja. Så nu fick jag den här, jag vet dock inte hur lång tid det tar innan den här brikanylen verkar. För nu känns det som att det, liksom, det har slappnat av redan. Men jag ska ta den här sovdåsen del, tänker jag. Ja. Så innan den kickar in så är det bara för mig att gå och lägga mig direkt när jag kommer hem.
Ja. Vad är klockan? 41. Den... Nu är det ju den 10:e då. 10 juni 2020. Ja. Jag sov inte länge. Med den här morfin, Bricanyl. Nej, inte jättebra. Jag vet inte hur länge jag lyckades sova. Nej. En timme, max. En timme med uppvak då för, ja, för kraftiga verkar. Ja. Nu så börjar verkarna. Jag tycker fortfarande att de är långa emellan. Men det vet jag inte, om vi har inte riktigt klockat dem än. Det är vad vi tror. Men de är så extrema nu så att jag vet inte. Jag andas mig inte igenom dem bra och jag vill fly. Min kropp vill fly. Och det gör så jävla ont. Men jag känner att jag har ju fortfarande den här sömntabletten i mitt bruk för att jag är väldigt trött. Men om jag somnar till så blir jag liv... Vänta, har jag på den högsta nu? Nej. Om jag somnar till nu så kommer jag bli livrädd och vakna med jättesmärtor när värkarna går. För då är det så det blir nu. Så jag sitter här på en pilatesboll. Och jag vet inte hur jag ska ta mina värkar. För jag har provat stå upp. Det gick så där. Då fick jag panik. Jag fick hänga på Andreas. Det gick inte så bra. Det gick inte alls så bra. Jag har provat sitta på pilatesbollen. Jag har provat sitta hopkurad. Provat stå på det nästan alla fyra framåt. Ligga ner. På sidan. Alltså ingenting. Bara det... Jag får inte funka. Jag tycker också att den här just nu delen är jättejobbig. För så här jobbigt tyckte jag inte jag var med Frans. Snart börjar man märka det. Ja. Så var beredd med Taiwan. Ut. Den här verken ska vi ta bra. Vi slappnar av. Slappnar ordentligt. Den här gick bra. Den här verkar gick bra. Ja, men nu andas du bättre. Snackar man mer? Ja, du masserar mycket bättre. Ja. Den här sömntabletten man får sån järnbismak som är jätteäcklig. Så allting smakar och luktar och som du har doft. Nej, det är bara järn. Frans, du ska bli storbror! Ska du bli storbror, killen? Jag har väl en känsla av att vi vet vad det är nu för något. Men vi tog inte reda på det. Men... ja. Så är det. Det kändes som att bilderna visade något. Där får vi se. Vi kan ju inte läsa ultraljud. Vi är inte så bra på det. Bästa, vad är detta? Ska ni få en till? Allvarligt talat! Yeah! Yeah! Det är för riktigt! Här går undan! 13 juni. Ja, men det var gud! Kolla fast! Jag vet inte vad som händer.
Kollade ni vad klockan var när det kom? Hon på ambulansen. Ja, du noterade tiden i... 0154 fick ni en bebis. 0154. Tack. Ja. Mitt i två. Mm. Mm. Jag gör så här lite snabbt för dig, ja. Så... Ja, jag är inte så klar. Natalia, stämmer. Men rulla du den alltså. Ja men hallå. Ja, det är sjuka sjukt namn. Hallå. Ja, Matti. Vad gör du här då? Titta. Vi har fått en dotter. Ja. Som är mörkhårig. Ja. Och lite lockig ser det ut att vara. Men det kanske bara... Ja, det är ju inte platt i alla fall. Ja, så du förklarar kvällen hur... Vi kan börja så här att jag ska äta mat i alla fall. Det kan vi se. Ja, lite frukost. Har du pappa? Dubbelfarsa? Japp. Hur känns det? Känns bra. Hur känner du efter den här förlossningen? Har du fattat vad som har hänt? Nej. Nej. Känns det kul att komma hem sen? När jag åker upp till BB och du... Ja, det kommer nog kännas gött, tror jag. Särskilt komma till sängen. Ja. Nej, men det känns bra att ha förlöst sin dotter i sin egna säng. Ja. Så jävla konstigt. Nej, men jag vet inte, det har vi inte, Dina har inte förstått detta, men jag födde ju i våran säng. Så jävla sjukt. Vilken jävla natt. Jag sitter här med min dotter. Och jag börjar bli väldigt trött nu faktiskt. Och hon ligger och sover, så jag tänker att då ska jag passa på. Jag vet inte, jag hade typ velat ha henne jämte mig, men alldeles för... små sängar för att henne jämte med henne som får liksom i den. Men jag tycker att hon är för långt ifrån. Nej, men alltså där, jag måste göra en förlossningsberättelse. Det här har varit det knepigaste jag varit med om i hela mitt liv. Jag har fått barn hemma själv med min sambo. Mm. Och det är onsdag. Och så är 09:19, 09:20 typ. Och vi får inte åka hem idag. Tanken var att vi kanske skulle få åka hem idag, men det får vi inte göra med tanke på att jag födde hemma. Så att jag ska vara med på lite doktorsrond och sånt imorgon. För man kunde inte ta någon avställningsprov eller någonting på barnet på tjejen. När hon kom ut, i och med att hon då föddes hemma. Och de grejerna hade vi inte riktigt hemma då. Så att vi ska vara kvar åtminstone till imorgon. Och sen får vi se lite doktorsrond där vid 11 tror jag, 10 eller 11. Och när den är klar så hoppas jag att de kan säga, nej men ni kan åka hem nu. Nu ska vi mata för första gången själva. Så tjejen, inte hur det här kan gå. God morgon, god morgon. Det är dag. Min dotter sover. Doktorsronden är avcheckad och vi får åka hem idag klockan 1. Klockan är 11 strax. Vi får åka hem idag, men med franstider och mattider och sovtider så blir det bäst att Andreas hämtar oss klockan 1. Oj, oj, oj. Där har vi en bil. Storebussen och pappa. Storebussen och pappa. Ändå var det där. Hej. Hej. Sönt. Hej älsklingar. Frans, titta! Vem var du här? Den lilla syster. Titta, Frans. Hallå! Skit i mig då. Ja, en lilla syster. Är bebisen i magen? Ja,
skiter det sig. Ja, det är en bebis. Det var det som var i magen. Ja. Mm. Oj. Oj, just det. Jag kan ta min, jag kan ta den annan. Ett stycke barn. Ett stycke barn. Och en stycke far. Ja. Och en stycke mor. Nu åker vi. Thank you.